Jag tror i säkert 6 år har vi sagt, eller du har sagt, att du är bättre än matkoma på att äta. Ja, det är sant. Ja, det är det! Det är sant. Sampe och hans polare körde ju 50 000 tillsammans nyss. Ja. Och de klarar inte. Jag hade seriöst mördat dem. Allt jag gör blir ju bra. Nej, det har du inte gjort. Det har jag gjort. Det har jag har gjort det. Skiten av mig med dig. Roadtrip-video. Vi ska till Uppsala idag. Jag är så jävla taggad. Är du det? Ja, jag älskar också livet. Taggad. Nu kör vi. Taggad. Linus och Tio och Goliath, ja, allihop. Ja, och Sebbe och Tadros. Sebbe och Mo. Och Evo och Mortio. Det är ju kusiner. Ja, jag saknar dem. Ja, jag med faktiskt. Jag med. Vi hade faktiskt en tanke. Vi snackade om det här en dag. Att vi måste åka hem till pappa någon dag. Överraska han. Och Evo och Mortio alla. Och alla ska vara utklädda till pappa. Vi ska ha så här vitt linne. Vi ska ha mjukisbyxor och tofflor typ. Ja, och så kommer alla in som pappa typ. Han kommer ju dögar alltså. Ja. Vi har haft en sån jävla morgon verkligen. Mm. Alltså nu precis innan det här. Vi är ju som sagt på väg till Uppsala för jag ska ha spelning. Och vi skulle bara stanna förbi nu och köpa lite ägg. Alltså någonting att käka. Smakar det bra Linus eller? Ja, jag smakar lite. Jag skulle vilja ha min röra. Kan du ge maten till dem eller? Ta den här bara. Jag vill ha min. Men vad ska jag ha den här för? Jag testar den. Och nu händer det. Nu börjar alla öppna upp sig och sina problem här. Ät upp bara. Vad är det mer då? En sked. Ja. Gaffel. Här får du Sebbes annan. Men det finns andra. Ja, men det var den jag nådde. Men när vi skulle hitta parkering med den här stora jävla bilen. Alltså det var inte lätt alltså. Nej. Hur ska jag hitta parkering med den här bilen? Där. Det, jag kommer aldrig bror, in där. Det är klart du får. Stopp! Hur sjukt att jag klarade fick parkera på första. Bror, hur sjukt var inte jag som guidare? Ja, det var faktiskt sjukt. Alltså kolla på det YouTube-klippet innan, alltså vloggen innan där. Det har precis varit här. Vi klippte in det precis. Det är redigering, bror. Du är så, han är ju sån fucking geni ibland, alltså. Jag förstår inte han tänker. Ibland kan inte jag tänka. Då tänker han. Eller han tänker alltid. Skitsamma. Kan jag få min Nocco? Ja! Men gud, vad mycket. Fitta vad gott det var. Ja, men ser det gott? Ja, jävlar. Det är så jävla nice. Jävla heltidsjobb här, alltså. Tack. Det är en så jävla krämig och skit. Crunchy bacon. Hur smakar jag början, då? Uff. Vad bra. Det var som att uff, way. Way. Nej, men det var som att köttet bara smälte i munnen. Det är inget kött. Nej, fast ägget. Alltså bara ägget bara smälte i munnen. Ja. Och vad har ni för förväntningar inför ikväll, boys? Jag har inga. Jag har inte varit med innan. Nej, det har du inte. Det är ju första gången. Åh, jävlar, ja. Ja, enda gången 10 år med när jag sprängde hans baksida, ju. Fy fan, vad sjukt. Ja, då var det ös. Då var det fan fest alltså. Det är så skönt att nu jobbar jag och Tio ihop. Och för ett år sedan så bara vann du min studenttävling liksom. Ja, det är en sjuk twist alltså. Det är en story. Ja, det är galet. Det är nästan en alltså, finare än så här kärlekshistoria ju. Ja, men oddsen att jag fick upp den TikToken och bara, ja men vi kör, bara, ja. Vi måste göra det. Ja. Den är ju inte heller jättestor. Nej, verkligen inte. Det är helt sjukt. Vad du gjorde och vann och fan. Det, ja, det är helt sjukt. Och Linus har varit med på mina spelningar förr i tiden. Oh ja. Och styrt lampor och skit, så det kommer bli jävla kul. Mm. Och Goliath är ledig idag. Goliath är bara med. Jag bara njuter av semester. Varför går han med hjälp? Och jag vill bara be om ursäkt i förväg här. För att Linus är med. Nej, för att vi kanske har dåligt ljud. Det här är ju liksom en liten testgrej. Tanken är att vi ska gör det här som en liten roadtrip-video, roadtrip-podd typ. Ni ska bara hänga med oss liksom, och vi ska bara snacka skit. Vi gjorde ju en sån här förra spelningen också när vi åkte till Örebro. Och jag vet att det var många som skrev till mig om ljudet och såna här grejer. Jag vet, men vi har inte hunnit fixa det tyvärr. Men vi kommer dit. Vi kommer måste dit. Hitta någon bra rigg, det är så jävla svårt här faktiskt. Ja, men det finns ingen plats riktigt. Nej. Nej, Mo skrev på mig nu. Ska vi vara riktigt oklara eller? Mm. Vi är riktigt oklara. Ja, mannen. Ja. Ja.
Ja. Eller? Eller? Vi är här nu då snart. Är ni framme? Ja, snart. Vi är vid Hästnögar. Ja. Vid Hästnögar. Ja. Men vid Hästnögar, ja. Tempor och Coop typ. Mm, där är ju Täby. Täby? Nej, kanske där borta där efter. Nej, men ska du med till om vi köper lite ägg eller någonting vi förbi Vapp typ? Mm. Ägg? Om du ska ha med där? Ja. Eller? Mm. Innan, ja. Innan vi kommer liksom? Ja. Fan, kan vi komma ur den här tunneln så vi har lite ljus eller? Bra, har du en fläkt i arslet? Ja. Alltså en AC liksom? Ja, en AC-bror fläkt. Du ser skitnöjd ut. Ja, det var jättebra. Jag har aldrig sett det med det där leendet. Alltid när man åker bil länge så blir pungen så jävla fastklistrad i liksom, eller hur stor pungen är. Ja, Linus är så jävla brutal och nu jag ber om ursäkt. Det är så jävla skönt när man drar isär benen och så bara pungen bara lossnar. Kan jag få pizza då? Ja, det är inte mycket kvar. Vad det, säger du? Vad fan har du gjort? Skämtar du eller? Jag käkar upp den. Alltså kolla, jag gick in och snackade med han som jobbar där och han bara, bror jag fixar det här till dig liksom. Det här ska du ha, det här ska du äta. Lämna den där bak i 5 minuter, nu ser det ut så här. En halv pizzarulle liksom. Plus att det går med burgaren, bara här, ta den. Alltså jävla oskön alltså. Skulle du säga att du har en stor pung? Ibland. Ja, det är fan sant. Ja, men med, är det varmt, blir... då är den stor. Då är den slapp. Jävla stor den är. Ja, om ni provar att dra ut så här huden och täcka snabbt. Vad är det här med podd? Bror, du har gästat fel podd alltså. Ja. Nej, men Linus, jag kommer att tänka på en grej. Och du fick jobb på Bauhaus. Barre här. Nej, Linus sålde in sig själv som elansvarig på Bauhaus. Kan du någonting om el eller? Jag kan ingenting om det. Hur fick du ens det där? Jag ljög rakt igenom alltså. Vad gjorde du när kunden kom? Jag skickar vidare dem. Ja. Det är så brutalt. Jag fick sluta efter en vecka. Alltså jag fick du sparka? Nej, jag såg alltså jag såg. Du fick ångest? Ja. Jag tror inte ens jag såg. Jag tror jag hade så här uppsägningstid. Men jag kom aldrig tillbaka va? Oj, du bara skiter. Jag skiter det va? Oj, får man göra va? Jag har ingen aning. De hörde aldrig av sig. Nej, de... Nej, jag skämde så mycket. Jag kom allt från kunder. Bara, jag vill ha spotlights till min terrass. Ja, men gå och snacka med Peter. Peter är borta. Han är king på det här. Peter Sandqvist. Rörboken. Fan vad roligt. Finns det några mer jobb du har ljugit till, eller? Nej. Eller, men du har ju den här mentaliteten att du är bäst på allt. Det är jag ju. Än så länge är jag ju det. Nej. Tills någon bevisar motsatsen så är jag ju det. Jag det ljugit. Måste man ändå... Goliath, håll käft. Har du inte sagt det? Jag ser ju på honom. Allt jag gör blir ju bra. Nej. Så, ja, men jag och Goliath har ju en sån här en inre tävling. Där vi kör trickshots och vad fan gör vi mer? Inre tävling? Nej, men alltså, intern tävling. Livet är en tävling liksom. Ja. Och jag vinner, och jag har vunnit 100% av gångerna. Nej, det har du inte gjort. Det har jag gjort. Jag har ju gjort det, för det kan inte räkna med. Okej, okay. Ja, vad kan jag inte räkna med? Du kan inte räkna med reaktionsgrejen. Varför? På DreamHack. Varför? För att jag var... Jag hade kört mer än dig. Innan du var tvungen att tänka. Ja. Jag var... Du är så jävla dålig ursäkt. Jag körde mer än dig. Nej, men om jag står... Ja, du är så jävla låg och lägger den ursäkten. Jag står 10 stycken ronder innan dig. Jag är helt slut. Jag är inte, vad spelar för roll? Så kommer du in. Ja, vet du vad jag gjorde? Det kanske var en jävla barn som höll på att terrorisera mig. Så jag mådde skit där. Ja, men varför nej? Påverkar inte det någonting då? Eller? Nej. Nej. Så jag har 100% vinst än så länge. Har du inte? Ja, då kan jag säga så här. De andra gångerna vi har kört trickshot, kanske jag hade precis stukat foten eller någonting. Så det är ju men vi har kört så många gånger så att du... Nej, jag har blivit stukad varje gång då. Jag har på min YouTube fan i snart 8 år. Jag tror i säkert 6 år har vi sagt, eller du har sagt, att du är bättre än matkoma på att äta. Ja, jag visste att jag skulle ta upp det. Fan. Det är sant. Ja, det är det! Det är sant. Nej, det är inte sant, för jag vet, jag har inte testat, men... Du tror jag vet ju att det är sant. Ja, du vet det? Ja. Eller du tror? Nej, jag vet. Du vet? Jag vet. Hur skulle jag liksom... Vad har de gjort för något? De gjorde en utmaning med sushi. Äter du? Utmaningen har de också. Ja, den är lite så där. Ja, den kan vara jobbig, va? Den tror jag kan Klenis. Vara. Men sushi-bitarna... Alltså, jag hade... Ja, du gillar fisk, va? Va? Jag hade seriöst mördat dem i
sushi. Bror, du ska möta mamma. Han vill inte ha mer, han är mätt, säger han nu. Man, vi kan ja. Undra sushi. Han äter en halv pizza. Hur fan ska du slå? Nej, men jag... Visa då! Tryck då! Bror, jag tror inte att det kommer klara den här. Du har 5 minuter, du kommer inte klara den. Jag kan inte visa. Gör det då. Fuck you. 1 minut tar du på dig. Nej, 5 minuter. Nej. Men bror, du måste inte. Vi tror på dig. Jag tror inte på honom. Kan vi inte bevisa på riktigt någon gång? Vi ringer dem och utmanar dem eller gör någon grej med dem. Mm. Istället för att de ska sitta och trycka en fucking äggröra liksom i baksätet. Det där jag älskar med Linus, man kan få honom göra vad fan man vill. Det är bara att säga, jag tror inte på det, så gör han det. Det är så enkelt. Ja. Lättaste personen att övertala i livet alltså. Ja, Linus är en sån jävla karaktär alltså. Jag är att du pratar om Linus som att han inte är här. Och han sitter där och trycker äggröra. 37 sekunder. Mm. Det måste ju vara lite. Bro, vänta det. Nu ska han börja. Jaha. God ja. Jag sa att du skulle äta upp. Vad är det här? Är det en halv gaffel? Nej, vänta. Det var en hel gaffel jag tappade på vägen upp. Här Linus. Missar du inte? Snart har du gått 5 minuter. Jag tänker så här, om man äter så mycket man de lär, alltså mat kommer lär ju spy på sidan av, eller? Tror du? Jag har inte sett så jävla mycket, jag bara tänker... Jag vet inte. Är det bara, trycker de bara räck och så käkar de eller klipps det i det? Nej, alltså de kör bara. Ja, det är bara ett långt klipp. Ska vi se om, vet ni om Erik är elektriker? Nej. Mat kommer käkar ju, alltså vad kanske de snittar? 5-10 000 per gubbe kalorier alltså. Max 10 000. Ja, max alltså. Erik elektriker är en snuffe som är liten. Men jag tror vi har sett honom. Ja, cyklar. Ja. Han tänker 50 000 kalorier på ett dygn. Det är helt... Sampe och hans polare körde ju 50 000 var. Eller 50 000 tillsammans nyss. Ja. Och de klarar inte. Han kör 50 000 själv. Oj. Va? Ja. Det är, alltså, han käkar... På en timme käkar han 19 000 kalorier. På en timme? Det varför känns det som att alla... På en timme, 19 000 kalorier. Vad ska man äta på en dag? Typ 3, va? Ja, 2-3. Varför känns det som att alla är bättre utomlands? Alltså såhär, utanför Sverige. Jag tror det är för att det är så mycket mer cabs i grejer. Ja, men för även typ såhär, när jag var på Talang så var det en kille som satt i en låda och höll andan. Och då sa han att rekordet, bla bla bla, han skulle slå det, hej och då höll han typ i, jag tror det var 6 minuter. Mm. Och det blev världens grej liksom. Men jag såg ett klipp igår på en kille som gjorde det i typ 12 minuter från USA. Det känns som allting i USA är så jävla mycket mer extremare än folk i Sverige liksom. Jag hade inte klarat något, jag ska inte säga någonting egentligen, jag blev mätt efter den där äggröra jag åt precis. Och jag mest... Du är bra på att äta snabbt. Ja, men så hade det varit snabbt tävling så är det ändå rätt. Åh fy fan, med tanke på snabbt. Vi käkade ju, kommer ihåg att du och jag gjorde nuggets tävling en gång. Fy fan vad vidrigt det var. Men åt vi inte rätt fort? Inte i videon, vi gjorde ju en gång innan, kommer du ihåg det? Ja. Var det typ dagen eller var det samma dag? Jag tror att det var 2 minuter, alltså jag tror att antingen var det samma dag. Vi åt 20 nuggets på typ såhär 2 minuter. Ja. Oj, jag tror det är snabbt eller? Ja, det är väl jättesnabbt. Nej, vi åt så jävla fort alltså. Jag svalde hela vissa gånger. Men ja. Nej, jag kommer också ihåg det. Vi var så jävla snabba. Och sen tänkte vi så här. För jag tror vi pratade om det. Bara, vi kanske är bäst i Sverige på det här. Så vi bara, vi gör en YouTube-video. Så gjorde vi en YouTube-video. Och då gick det inte alls lika bra i videon alltså. Men kollar man på hur jag såg ut, jag var ju fan en nugget. Ja, du var en nugget själv. Jag var riktigt mullig alltså. Jag hade stämpelkort på Donken. 10:e gratis. Ja jävlar, när jag var 15 då lade jag 10 000 på Donken en sommar. Lade du 10 lax på Donken? På sommar. De hade fått in den här Elmarco Junior, den var så jävla god. Jag åkte moppe och köpte den varje jävla dag. Ja, men det är ju det. När man har moppetider alltså, det blir mycket Donken då alltså. Oj, nu kanske ni undrar hur hade den här 15-åringen 10 000 till Donken? Är han svinrik eller? Nej, jag fuckade upp mitt finger och fick 10 000 på försäkringen och det la jag på Donken. Nej, vad dumt. Dina föräldrar tänkte så här, åh vad härligt med lite extra pengar. Ja, det kan du spara ja, till lägenhet. Eller med Elmarco. Ja, Elmarco Junior. Alltså jag har saknat den sen jag var 15. Det är ändå så här 12 år jag har saknat den här början. Ja. Och jag kan inte bygga den själv längre. Vi har ju försökt bygga den. Ja.
Men det, för det var alltid var nachos och ost och grejer på som man smälte. Alltså det var så fucking gott. Jag räknade på det. Hur många började? Vad kostade började tror du? Men det var väl antingen 10 eller 15 kostade det. Åh oh, jävlar. Alltså det var ju som en cheeseburgare. Det var ju billigare förr liksom. Vad sjukt att vi kan säga så. Det var ju billigare förr. Alltså ja. Vi har historia i vårat liv. Ja. Vi har liksom levt ett rätt långt liv nu så vi kan ja. Säga kom, alltså, saker som var förr i tiden. Ja. Det var, ja, exakt. Det var det spåret. Det var när jag kollade på Solsidan. Första säsongen, då såg man att de körde in på Mack typ. Och så ser man bensinpriset. Så var det typ såhär 12 kronor eller någonting. Jag bara, jävlar, det var tiden när bensinen kostade 12 spänn liksom. Jag kommer ihåg när bensinpriserna kom upp till 12. Alltså just 12. Mm. För att jag kommer ihåg att jag var med farsan. Och så sa han, han kollade alltid när vi ska typ, oj, när vi ska dra och handla eller någonting. Och så kollade han alltid, jävlar vad dyrt det har blivit nu. Är det 12 kronor? Och så sitter jag och säger lite poäng. Okej. Okay. Vadå, jag fattar ingenting. Vad menar med 12 liksom? Ja. Vadå, ett jävla snack om det. Men även cheeseburgaren kostar ju en 10. Ja. Man hade ju en 10. Jag har inte sett en 10 på flera år. Nej. Tror ni att pengar har fått ett annat värde hos människor när man inte nu har det fysiskt i handen? 100%. För jag tänker spontant så här, om de pengarna jag har på mitt kort nu, skulle jag ha det i, alltså det hade känts så jävla weird att ha cash så här. Allt idag är ju siffror. Det är bara nummer. Det är lite skrämmande också, för det kan, vi såg ju vad som hände med Swedbank. Det kan försvinna på ett sätt. Ja, exakt, just det. Men handlar man kontant så känns som att då är det ju gratis. Ja men nästan, det känns inte som att man har betalat för det utan du har gjort ett utbyte till. Fast det är exakt vad pengar är. Du byter ju en produkt mot den här typen av sedel typ, eller valuta. Ja, det är så jävla weird. Ska man se det liksom, om vi pratar om pengar. Ja. Så ska man ju liksom tänka krasst, ingenting vi har idag, allting vi har är ju bara lånat. Din keps, din jacka, även om vi har köpt det, vi lånar bara allting. Det försvinner ju allt. Allting är liksom köpt för stunden, för någonting som du har tjänat ihop. Du kommer ju inte ta med dig i graven. Nej. Allting du kan ta med dig om du nu, om man ska förutom tänka mat då. Spirituellt är ju typ minnen och tider. Ja men verkligen, men även, fatta då alla beslut, allt ansvar, alla jobb, alla krav, alltså allting du har gjort i livet. Ja. Jävlar vad djupt det blev nu. Ja, men det är nice, det är nice. Men fattar ni att, gud, det är nice, det är nice. Jag är fortfarande kvar där. Men fattar ni hur lite betydelse det har då? Att om man tänker på att vårt liv faktiskt har ett slut. Mm. Och att jag är skitstressad för att jag inte får ut en video till på söndag, typ. Mm. Så det är så här fucking och litet problem. Det viktigaste, alltså någonting man alltid ska ta med sig, det finaste du kan ge en människa är tid. Mm. Ja. Mm. Det är faktiskt sant. Mm. Det är det. Det spelar ingen roll om du köper någonting till mig. Alltså tid är det finaste du kan ge en människa. Ja. Ja. Sen är det ju rätt nice med en Gucci-väska. Ja, det är eller det, en kebab. Nej, kebabrulle. Det är ju speciellt för ni som är influencers grejer. Ja. Om man får kalla er det. Ja, eller vad det nu är. Jag är väl upcoming då. Det ni gör, alltså. Jag vet inte hur många liv ni påverkar, men det kanske påverkar någons liv till det bättre. Ja, det kan man alltid. Det ni lägger upp kommer förmodligen finnas där länge. Jävla tid alltså. Verkligen. Längre än vad vi lever. Det sjuka är att den här videon kommer vara där längre än vad vi lever förmodligen. Tänk det vi snackar om nu, att det är djupt. Ja. Tänk om det är någon jävel. Som verkligen lyssnar och bara... Ja, men det är fan sant. Jag ska åka och träffa min morsa nu. Ja. Och sen en dag efter det dör hans morsa. Men det är sant faktiskt. Alltså jag har ju varit med mycket om det, vilket det är ju en av anledningarna varför man gör det här, alltså skulle jag säga. Mm. Att få så fina kommentarer och allting, att man faktiskt kan hjälpa och påverka andra. Exakt. Alltså, och jag har ju själv lagt märke till det. Och det kan vara på så många olika sätt. Det behöver inte vara på det här planet att det ska vara så här djupt och så. Men utan det kan ha med underhållning att göra. Hur många kollar man inte på bara för att man vill bli liksom, vad heter det? Stimulerad. Ja. Hur många kollar man inte på bara för att så här, inte sitta och kolla in i en vägg? Det är också en form av liksom, det är någonting man får. Mm. Sen kan man kolla på humor, sen kan du kolla på motivation, sen kan du kolla på, det finns så många delar i det här som är
bra för en som människa, tror jag. Mm, 100%. Fan, jag var sjuk för några veckor sedan. Då kollade jag på Rebecca, hon som gör den här vanlife-grejen. Alltså, jag kunde inte sluta kolla. Mm. Jag kollade i hela hennes kanal. Ja. För det var inte så att jag dog en garv. Och det var inte så att jag lärde mig så mycket om någonting jag behöver. Utan det var bara så jävla skönt att kolla på sig. Mm. Och det är så fint. Så jag skrev till henne och bara, fan, jag dör för era videos. Och hon bara, va, tack så mycket. Mm. Så det är så fint. Jag tror det är viktigt att göra den här grejen. Mo! Nu kommer du med en gång! Jag står på vägen. Ja, ah, nice. Jag sitter i mitten. Ja. Alltså, måste man tillägga grejer. Vi är rätt djupa i det här gänget. Alltså, vi är... Tes och så med min förra roadtrip-video också. Vi kommer in på jävligt djupa ämnen. Men det är för att vi bryr oss och vi tycker sånt här är intressant och kul. Och vi vill att det ska vara så rått som möjligt. Vi vill att det ska vara... Alltså, ni hoppar in och hänger med oss i bilen. Mm. Och det är exakt vad det är. Hade inte kameran varit på, vi hade suttit och pratat om det här. Ja. Det är det. Vi hade kommit... det här är vad vi hade kommit in på, liksom. Det är det som är nice. Frågan är, kommer det pipa om jag inte har bälte på mig i mitten? Jag testa. Förlora. Märker vi. Testa. Men annars har jag bälte på mig. Sätt den bara bak. Ja, du menar så? Ja. Jo, nej, du ska ha bälte med det. Jag har bälte. Ja, jag menar det. Ska vi göra något speciellt när Mo kommer eller? Vi kommer inte hinna. Eller ska vi bara vara tysta? Vi kommer när han kommer. Bara, tysta bara. Ja, alltså, vi är tysta. Deppiga bara. Nej, vi pratar som om någonting har hänt. Något allvarligt. Vi sitter bara så här. Ja, men vi kommer aldrig fram till vad det är. Ja. Okej, okej. Okay. Jag ska typ så här. Okej. Okay. Hur fan öppnar man det bak? Du kan öppna på dörren bara. Ja, alltså det drar ju handtaget. Öppna. Oj. Han kände att han bara, nej, nu, vad är det här? Alla är låg. Var det nere och det har hänt lite grejer. Ja, men vi kommer aldrig fram till vad som har hänt. Hur långt har vi till Uppsala? Mm. 45 minuter. Shit, vad säger du, vi blir? Vad är det, vilken kära gubbar? Tja, bro. Ja, den är nice. Tjena. Tja. Du vill inte hänga här borta, för fan. Vad säger du? Du vill inte hänga i onödan. Hänga i onödan? Ja, jävla. Hur mår du då? Jag kan vara låg. Låg energi. Va? Ja, det har varit tufft alltså. Nej, men det... Nej, men vi har på riktigt kommit så här djupa grejer typ. Så det är lite jobbigt nu bara. Ja. Men det blir nog bra. Vilken tur att jag är här då. Ja. Kan vi prata om det? Mm. Öppna upp det, Linus, för fan. Oh shit, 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 shit. Du kan öppna upp det för mig, Linus. På alla möjliga sätt. Vilken fan. Jag vill inte hålla dig längre. Fan, får på sig bälten. Tjena, Molle! Välkom, välkom! Du kan öppna upp dig på alla möjligheter. Det är så jävla grisigt. Jag skulle ha skrivit på Instagram så här, eller jag skulle gjort en story där ni får ställa frågor, men jag har glömt det den här veckan. Andra avsnittet vi gör, jag redan har glömt. Vi har inte fixat mick, du har glömt frågor. Ja, fan, okej. Vilken bra fråga. Ja, men jag har så jävla mycket att göra, det. Vet du vad, jag tror vi håller upp den då. Ja, för jag har jättebra frågor. Har du? Ja. Ja, ställ frågorna då. Är ni med då? Mos frågestund, mina damer och herrar. Jag har en väldigt viktig punkt. Mm. Den här veckan är en väldigt speciell vecka. Varför vecka går det? Vecka 23. Vecka 23. Nej. Nej, det är fel. Ja. Det är Linus, vad är för vecka? 7. Nej, men vad är det för speciellt med den här veckan? Pride-veckan. Det är fel också. Theo? Ska jag veta? Nej. Turnévecka. Ja, det är en bra gissning. Jag vet ju vad det är. Ja, du har gissat. Semmelvecka. Semmelvecka. Men det är väl fetis... fet... Fetish tisdag. Det har varit Alla hjärtans dag. Det är Alla hjärtans dag-vecka. Ja, just det. Ja. Alla hjärtans dag... vecka. Ja. Okay. Har du skaffat fru eller? Nej, men det, jag vill bara höra nyheter med att Alla hjärtans dag, för jag har gjort det min ensamhet. Ja. Ska jag börja? Jag ringde Linus, han svarade inte. Nej, käften nu. Ja, bara hör du, Linus? Ja, jag var också ensam. Ja. Jag spelar tv-spel. Det är helt okej. Okay. Ja. Det finns här. Hon beställde Foodora. Åh, vad gott. Vad gjorde jag? Jag redigerade och...
sen ringde min kompis David och bara, Theo, nu är vi så jävla ensamma båda två. Så jag kommer efter jobbet med lite choklad. Så vi... Tackar. Nej, så vi käkade choklad och snackade med Sebbe. Du kommer undan den här gången om du säger ensam. Men säg inte ensam. Ensam! Nej, jag hängde med grannen, Måns. Ja, just det! Överraska Sebbe med lite kärlek där. Jajamän. Sist men inte minst. Ja, nej, men jag, som Theo sa och som Goliath sa, så jag jobbade. Och blev överraskad av grannen Måns och Goliath. Det var mysigt, det var mysigt. Vad tycker vi om alla hjärtans dag? Det lite... Jag kanske kan svara också. Ja, just det! Vad gjorde du, Molle? Vi kanske kan gå vidare till nästa fråga. Nej, men jag var på den perfekta dejten. Nej! Jo. Va? Va? Håll i hatten här. Och kepsen av alla andra klockor. Nej, jag bjöd ut en tjej. Okej. Okay. Aldrig träffat förut. Det var en kompis som oj, också var ensam. Så vi teamades ihop. Mm. Och vi började med att... Låg ni? Vi kommer dit. Förlåt. Han hade inte sagt. Vi gick på en fin restaurang. Oj. Italiensk. Jag hade bokat hela för mig själv. Va? Så jag stängde ner stället. Aldrig. Fan vad det ljuger. Ljus. Och Lady Lufsen middag. Nej. Rulla makaroner. Nej. Makaroner. Det blir väldigt nära gånget nu. Ja. Sen åkte jag upp för drömmen. Jag kom på att jag var ensam och fortsatte jobba. Nej, ja. Nej, men fan. Jag gillar att Lomas inte hållt på den här. Han har väntat på att vi ska plocka upp och så han kan dra den här. Ja, kompis. Nej, men nu kommer det random frågor till er. Jag har bara ett svar på det. Ja. Och nu bara riktar jag frågan till dem. Goliat, vem betalar på första dejten? Det beror på... Snabbt ska jag gå, ja och nej. Jaha! Ja, ja, eller nej! Kan jag först säga vad jag tycker? Ja. Det där är upp till varandra, men jag hade betalt för första dejten, hade jag gjort själv. Men det där får man välja själv. Men jag hade gjort det, tror jag. Absolut. Eller tror jag hade gjort det, ja. Så. Jag vill ha Sebbes åsikt också. Nej, jag hade också... Eller jag har alltid gjort det. Ja. Faktiskt. Jag vet inte varför man... Men det har blivit en... Det är en grej bara typ man gör. Ja. Alltså, egentligen spelar ingen roll. Men jag hade gärna betalat först. Alltså. Men sen när man liksom lär känna varandra. Då tycker jag det är helt fine att splitta om det. Så, eller splitta och splitta. Så här, kör så här, varandra, men, typ. Man går lite på känsla. Så, ja. Alltså, det hjälper ut sig i längden. Ja, för fan. Mm. Det, allt löser sig så han som vet i vasken. Ja, men jag, det är en som suckar där bredvid mig. Jag ställer en fråga. Vad tycker du, Linus? Vem bjöd på första dejten? Alltså det är ju... Jag måste ju... Killen, så. Va? Jag gillar inte, men... Ja, men då kommer jag tycker den som bjuder ut ska bjuda. Ja. Låt vi som riktigt jävla... Jag betalar, alltså, chef. Så jag får väl vara som alla andra. Ja. Jag vill veta till er, hur många kan man dejta samtidigt? Oj! Inte samtidigt med hur många man kan snacka med. Snacka med samtidigt. Jaha. Men det beror väl på ifall alla är med på det. Har vi, alltså har man någonting... Fan vilken psykologsnack det här blev. Ja. Det är ju alla hjärtans dag-tema. Ja, just det. Ja. Just det här är ju Mo's frågestund. Ja. Ja. Rulla gängen. Alltså om det är så att man dejtar någon så tycker jag att men då dejtar man ju den personen. Då kanske man inte behöver... Kanske, annan, sa du. Så. Kanske. Sa jag det? Ja. Nu kommer jag inte ihåg vad jag var. Ja. Ja. Ringer du alla och säger så här, du, jag har massor med dig, men jag har skrivit i 14 till. Så nej, så nej det finns ju ett tag. Du är liksom... topp 7 ändå. Så. Ja, nej. Jag har plats 7 i kön. Nej, men alltså, 2 kanske. Ja, det var snålt. Ja. Det var jävligt snålt. Det var snålt. Men då... Lägg på en nolla. Ja, men jag säger som Sebbe, lägg på en nolla för fan. Nej, min fråga är något annat här. Ja, efter första dejten. Mm. Vem hör av sig först och när hör man av sig? Va? Inga vem till. Ska höra av sig först? Efter första dejten? Ja, och när hör man av sig? Ja, den som hör sig först är väl den som är mest taggad på en, eller vadå? Och när hör man av sig? Finns det någon regel? Nej, när man känner för det, tänker jag. Men... Hade jag haft en skitbra dejt, då hade jag skrivit direkt typ när jag kom hem. Bara, tack för men om det här var verkligen mer vanligt så hade jag aldrig
satt någon tid, utan man skriver och ringer och gör vad man känner för liksom. Nej, det är det jag sa typ. Ja, tack så mycket. Ja, nästa. Nu kommer en lite tänkare fråga till dig. Ja, ovanligt. Den perfekta första dejten. Ja. Ge mig en beskrivning. Nej, men jag skulle säga att, alltså för mig är det viktigt varje gång att så snabbt som möjligt skapa minnen. Att göra någonting som ni kan prata om nästa gång väldigt fort. Så att det inte blir... så att det inte tar stopp helt enkelt. Så om ni är på... fan vet jag, och spela bowling eller fan vet jag. Försök att hitta på någonting och göra någonting som kan skapa ett minne som ni kan prata åt efteråt. Beställ någon jävla konstig drink eller gör någonting som bara, hej, minns ni när vi gjorde det här? Eller någonting som... Något händelserikt. Något händelserikt, så att man kan skapa minnen. För att det är det ofta man pratar med. Så att det inte alltid blir det vardagssnacket. Så här, vad gör du? Inget själv. Bara, för det är ingen som pallar det där. Det är ingen som egentligen bryr sig, helt ärligt. Snyggt. Det är mitt svar. Jättebra. Tack så mycket. Det tar vi med oss. Det var gulliga applåder också. Det tar vi med oss. Nu kommer den sista och absolut viktigaste frågan till Linus. Om man är på en dejt och man känner sig, fan det här klickar inte, det här är fan... Hur fan fint om man så slatar och bara duckar därifrån, eller hur gör man? Samma kväll. Ja, alltså om du går på en dejt och det är... Någon, det är det man har brödet till. Någon du inte tår. Brödet eller brödet? Det är det man har brödet till. Och så ja. Fan. Då drar man fram telefonen och skickar ett sms till... Eller någon bara ringer på mig och tar mig ifrån något sånt där kodord. Hjälp mig! Ja, hjälp mig! Hjälp mig! Hjälp! Så ringer Sebbe upp och så förklarar att det har hänt allvarligt och så, du, jag måste verkligen dra. Ja. Är det någon som har gjort det då? Ja. Är det någon som har fintat som Zlatan? Inte så allvarligt. Nej, faktiskt inte. Jag har bara sagt att farmor har varit med i en bilolycka. 15 gånger! Så borde överlever allt den där farmor där. Hon har 12 mil. Ja, men då tackar vi Mo för Lärdans dag-veckan. Ja, tack Mo! Ja, mina damer, det var den roadtrippen. Vi börjar närma oss Uppsala här nu, så vi kommer runda av och ni kommer följa med på nästa spelning och nästa roadtrip-video. Kommentera gärna lite frågor också. Gör det, ni kan kommentera här, så ska vi välja lite snaskigheter från kommentarerna. Men vi hörs då, hörni! Puss och kram!